fan inte ha något mer stenskutt. Nej. Men vi kör en minut tidigare då. Eller? Jävlar, en blåräkta. Ja. Nej, man. Eller får du välja om du känner dig klar. Och... eller så väntar vi till 14. Nej, för helvete, jag vill i mål. Ja, vi kör på 13. Det är 25 kvar. Eller jag säger 45 kvar. Ja, jävla spara alltså. Vi kan ta på 13. Oj, ska jag lite bak här? Så kommer vi i mål någon gång. Jajamän. Tackar, tackar. Tackar. Kör vi på 13 eller? Ja. Höger 5 nyper 2 plus till vänster 6 150. Denna nyper höger 2? Ja. 10. 5, 4, 3, 2, 1, kör! Höger 5, nyper 2 plus till vänster 6, 150. Och höger 5 plus 60. Hä? Ja. Höger 5 plus 60 och vänster 4 plus 40. Vänster 4 minus till varning, vänster 5 över lyft. Vänster 5 över lyft, till höger 640, vänster 2, nyper minus, varning trångt. Och så höger 4, minus lång, förbi hus, 50, litet krön 60, mellanträd, höger 6 till vänster 5, plus 80. Och vänster 6 över krön 60, vänster 3, minus lång 80. Varning, höger 2 minus 60. Höger 2 minus 60. Har du det framme? Ja. Höger 2 minus 60. Höger 6 över krön 60. Höger 4 plus till vänster 5 minus över krön 50. Vänster 5 minus över krön 50. Vänster 3 minus till höger 2 trångt. Till, aha, kom igen. Till, ja, men vänster 5 över krön 40, höger 3 minus, mellan i lador 40, vänster 3 minus till höger 3, 80, till höger 3, ja. Och höger 3 minus till vänster 5, nyper 3, alltså vänster 5, nyper 3, 50. Vänster 4 minus varningsten inner 60, krön 30, höger 4 plus 120. Höger 4 plus 120. Höger 4 plus varningsten inner, dubbelvarning till farthinder. Vänster 150. Och öppen höger 1 i vägskäl på asfalt. Alltså vänster 150, öppen höger 1 i vägskäl på asfalt. Öppen höger 1 på asfalt, mellan, ja, mellan hinder. Till höger 5 minus halvlång 150. Ja. Höger 5, vänster 4 minus över krön 100. Alltså höger 5, vänster 4, minus över krön 100. Och vänster 5, halvlång nyper något. Vänster 5, halvlång nyper något. Höger 5, minus. Ja, höger 5, minus. Vänster 5, 80. Och vänster 5, 50. Höger 5, halvlång över krön 80. Varning höger 2 plus öppnar kinks. Varning höger 2 plus öppnar kinks. Höger 2 plus öppnar kinks. 250. Sen har du vänster 5 minus lång till höger 4 plus. Ja, det ser jag, ja, jag ser ingenting heller. Ja. Vänster 5 minus lång till höger 4 plus. Till vänster 5 minus halv lång. Halv lång över mål och så höger 5. Krön, vänster 5. Höger 5 först. Och vänster 5, vänster 5. Ja. 60, stopp, stopp. Nu är vi i mål. Fan vad gött. Jag såg inte ett skit. Nej, jag blev helt... helvete vad solen var jobbig. Ja, ja, ja. Tack för en grym marsch. Bra säsong.